Hej och välkomna till Kodsnack. Jag heter Fredrik och idag har jag med mig Jonathan. Hej Jonathan. Hej. Vem är du? Vad gör du? Jag är numera konsult inom IT och jag är ganska ny inom branschen. Jag har väl varit utvecklare 4 år nu. Började liksom i vuxen ålder och valde att byta karriär lite sådär halvsent. Så att, men nu har jag jobbat med det i 4 år i alla fall. Ja, omväxling för nöjer. Ja. Ja, precis. Och det vi tänkte prata om idag, eller utgå från i alla fall, var att var folk som önskade sig höra om Flutter. Och det tyckte jag lät skoj. Och det sa du att det här kan jag prata lite om. Det här har jag lite koll på. Vilket jag inte har. Så det passar ju väldigt bra. Jag tycker personligen det är skoj. Så det pratar jag gärna om. Ja, precis. Så jag började ju för 4 år sedan ungefär. Att jobba med programmering. Och jag kommer ihåg under universitetsstudierna att jag skulle försöka ge mig på någon Android. Jag skulle försöka bygga en väldigt simpel app till något projekt. Och tyckte att Android är otroligt komplext. Mm. Om man kommer som ny. Förstod inte riktigt koncepten. Jag kom ifrån programmeringsklasser där vi hade lärt oss att program startar i main och sen kan man följa programmet därifrån. Just det. Det är inte riktigt så det funkar i Android. Nej, eller... jag har inte så mycket Android-erfarenhet själv, men lite har jag provat och jag har gjort en del iOS-grejer också. Ja, där... Min känsla är att det är kanske inte jätterakt på sak på iOS alla gånger, men det kanske är lite mer rakt på sak i alla fall. Jag vet inte, finns det någon main-metod som programmet börjar i alltid på iOS? Ja, det gör ju det. Sen är det väl några steg inbakad. Jag kommer inte ihåg om det, så förr i tiden när jag fann att man kunde faktiskt komma åt den om man behövde göra någonting på den nivån själv. Eller nära nog main i alla fall. Men jag vet inte om det har ändrats över tiden. Det kan det mycket väl ha gjort. Men jag känner ju definitivt igen känslan så här. Ja, men här sätter jag upp någon liten grej och sen så körs den av någonting någonstans. Ja, och i vilket språk är inte helt uppenbart när man kommer som ny heller. Alltså det är uppdelat i XML och på den tiden var det Java. Ja, just det. Du har en massa XML inblandad där också. Ja. Det är roligt, har man ju inte på iOS. Nej, och hade man riktigt otur så fick man in och mecka i Gradle som var groovy på den tiden. Just det. Så det var väldigt förvirrande för någon som bara precis lärt sig programmera hyfsat i ett språk. Just det. Med en paradigm. Ja. Så ambitiös student eller nybliven utvecklare som jag var, så vill jag ju liksom bygga någon form av app. Jag tror den första appen jag gav mig på var att bygga en schema-app, för att vi hade ett schemasystem som hette Kronox, tror jag, som var, den var fruktansvärt UX och långsam, så att jag ville bygga någon form av app som bara precis visade mig mitt schema liksom lite enkelt så här. Jag gav upp ganska fort att göra det native. Men så jag kommer ihåg React Native var väldigt hett på den tiden. Mm. Så jag började bygga det i React Native. Och ja, alltså det funkar ju. Det blir ju en app. Men det blir inte särskilt snyggt. Nej, just det. Det är inte så native som man skulle kunna önska till utseendet kanske. Nej, alltså det liknar ju ingenting. Det var ju liksom inte material design. Och det var inte någonting annat för den delen heller. Nej. Så att det blev ganska amatörmässigt. Ja, just det. Alltihop. Men sen så 2017 där någonstans så kom en liten nyhet om att Google hade släppt något ramverk då som hette Flutter. Och det var väldigt beta. Jag vet inte om det var beta ens. Men det lät häftigt i alla fall. Och jag kikade lite på det och insåg rätt fort att men det är ju typ som React. Jag kan ju lite grann React Native liksom. Ja. Man fick så här bra skön igenkänningsfaktor. Ja, precis. Ja. Nu började i en main-funktion. Mm. Väldigt lätt att följa hur flödet gick i appen liksom. Och inte bara det, så var det i ett annat programmeringsspråk som heter Dart som var i princip likadant som JavaScript, fast lite
lite mer som Java då, kanske med riktiga typer. Och, just det. Alltså, det fanns ju något för JavaScript på den tiden också. Jag vet inte vilket som var mest populärt, om det var Flow eller om det var TypeScript som var störst 2017. Men... Det här är en bra fråga. Det känns ju som att TypeScript är klart mycket större nu i alla fall, men det känns som att det var kanske lite jämnare någon gång i tiden. Ja, men de fanns i alla fall båda två, det kan man ju säga. Ja, nej, de var i alla fall på uppgång. Mm. Men det var... Problemet med dem är väl egentligen att det är mest vid compile time. Det har inte så mycket att göra med vid runtime. Ja, precis. Jag har börjat använda TypeScript lite mer på sistone. Det känns så där. Alltså, jag förstår ju varför jag vill ha mer typinfo, men det känns ändå inte riktigt som att jag får så mycket hjälp med av typerna som jag skulle vilja ha med tanke på jobbet jag lägger ner på. Nej, det är lite som, jag vet inte om man har spelat VR, så finns det i de här spelen finns det ofta som man rör sig mot kanten på det här området som man har definierat. Ja, just det. Gräns. Så kommer det upp en sån här liten virtuell gräns, så att gå inte förbi den här. TypeScript är lite som den, att den hindrar inte dig att gå förbi det och slå i den riktiga väggen. Precis. Jag hade väntat mig att få en riktig vägg här, men jag kan bara gå rätt igenom. Det är en fin liknelse. Du har alldeles utmärkt att trilla ut för stupet. Kommer ju säga till var det är någonstans. Men... Ja, precis. Här är det ett stup. Du har just gått förbi det. Ja, men Dart var lite mer som den här väggen jag skulle vilja ha liksom, att luta mig mot, för att så fort man gör någonting vettigt, tänkte jag säga, så har man ju någon form av input och output. Och har man då definierat det fel liksom, i typerna TypeScript eller Flow eller vad det nu är, så visst, logiken hänger ihop i koden. Liksom, att, givet att jag får en sträng här och tar den strängen och manipulerar på det här viset, så kommer det gå bra. Sen så kommer den int där istället, och du kommer inte märka det förrän du råkar göra fel operation på den. Och sen så får du ett jättekonstigt fel och så tänker du, men hur blev det så här? Ja, men precis. Men i andra språk som till exempel Java och så här, då skriker den ju direkt när du försöker tilldela ett fält som är... Det står att det ska vara en sträng, och så försöker du sätta dit en int. Det går inte. Liksom. Ja, just det. Då är det stopp på riktigt. Alla vet att det går fel. Och så är Dart också alltså. Precis. Mm. Så det var väldigt hjälpsamt för mig. Eller generellt egentligen. Jag jobbar mycket med TypeScript nu för tiden. Mm. Och jag önskar att jag fick den här... liksom, när jag tar in datan och jag tror att det ser ut på ett visst sätt, så är det inte det, så ska du skrika helst. Ja, och, visst. Det går ju att bygga lite själv också, som verifierar och validerar och sånt, men det är ju en massa boilerplate bara för att kolla att det är rätt data. Liksom. Ja, vi har också en del sån datatypsvalideringskod. Det känns som att det blir väldigt snabbt väldigt många rader. Ja, och det hade ju bara kunnat lösas med att virtuella maskinen eller vad det nu är kollar att men det var minsann en sträng som du sa att det skulle vara, så att allting är lugnt. Man tycker det borde gå att bygga vidare på det hållet. Ja, just det. Och Dart, hur är det? Kör det någon slags egen runtime? Eller kompilerar det ner till JavaScript? Eller är det olika på olika... Ja, Dart är roligt. Det är ett lite speciellt språk. Jag tror det är till stor grund varför folk är lite skeptiska mot det. För att det är lite en sån här blandras mellan allt möjligt. Till utseendet så är det ju väldigt likt JavaScript. För det är herrarna som kom på Dart. Två danskar, varav den ena heter Lars Back. Jag kommer inte ihåg vad den andra heter. Men det var de två herrarna i alla fall. De byggde den här V8 motorn till Chrome, som sedan mera landade i Node och lite andra ställen. Ja, typ överallt. Ja, så när de hade byggt på den V8 motorn ett bra tag, så blev de väl uttråkade eller någonting, så att de tänkte, ja, men varför måste vi hålla på med JavaScript? Det är ju hopplöst. Liksom. Ska vi inte göra ett bättre språk? Så de gjorde väl allt för att de gjorde ju, jag tror de har en ECMAScript-standard också för Dart som är officiell. Och så gjorde de ju en specialversion av Chrome som hette Dartium. Den finns inte längre. Nej. Så försökte de väl introducera det som ett alternativt språk för nätet då, men det var väl ingen annan som hoppade på det tåget. Det var bara Google som ville. Nej, det liksom. Nej, jag tror att det känns som att det var då jag hörde om Dart sist, innan Flutter kom då.
Att det var så här, ja, här kommer Google och ska försöka putta in ett nytt språk som standard. Haha, det kommer väl att gå bra ungefär. Ja, nej, men så de insåg väl det, att det kommer inte hända, att man, det är ingen annan som kommer att bädda in en Dart VM i någon browser förutom dem. Mm. Så att de rätt snabbt så anpassade de sig och gjorde så att det gick att kompilera från Dart till JavaScript. Mm. Och i den JavaScripten så är det väl någon form av runtime, för att du har ju fortfarande det vi snackade om innan, om att det går ju att assignera en sträng till ett int-fält. Yep. I vanlig JavaScript, men det går inte i Dart, utan även när det kompilerar till JavaScript så kommer den skrika om det är fel typ. Mm. Ja, så den har väl någon form av VM, fast i JavaScript då. Ja, ja precis. En VM i en annan VM. Ja. Och sen så, utöver att den dels har en egen virtuell maskin och kan kompilera till JavaScript, så har den lite olika lägen. Så den har liksom en kompilator för utvecklingsläge för JavaScript, och den har en prod-läge liksom, med så lite kod som möjligt liksom, mm. när man prodsätter Dart-koden. Ja, och sen så kom de också på att man kunde vad heter det på svenska? Förtidskompilerade. Ja. Ahead of time. Just det. Ja. Förtidskompilerade, mycket bra. Ja, lite för tidigt. Ja. Precis. Nej, så helt plötsligt så hade de ju liksom möjlighet att kompilera Dart-koden till som typ Go gör. Att den kompilerar till en liten binär som man kan köra. Alltså det blir native i form av ARM eller x86-instruktioner. Ja. Liksom. Med en liten runtime som det har väl de flesta språk, Swift och Go. Ja, något får man ju annars blir det. Ja, en liten garbage collector av någon slag. Ja, precis. Lite sådana prylar. Bra att vara. Precis. Alltså, och där någonstans när de lyckades med det så Flutter. Jag har gjort en sån timeline någon gång för att själv förstå. Mm. Det verkar som att Flutter påbörjades någon gång vid 2000. Oh, nu slänger jag bara ur mig någonting här. Men typ 2013-14 kanske. Ja. Och då var det ju, vad ska man säga, uttråkade utvecklare på Chrome. Så att det var många uttråkade utvecklare samtidigt. Men det var Ian Hickson och någon till som, för de är sådana personer som har suttit med HTML5-standarden och CSS3 tror jag de också var med och tog fram. De fick tråkigt på jobbet antagligen och började titta på liksom, men vad händer om vi bara skalar bort allt gammalt? All legacy, alla abstraktionslager som vi upplever är långsamma. Liksom. Så började de skala av och till sist kom de ner till, så hade de bara Skia kvar. Och Skia är ju den här renderingsmotorn som ligger till grund för alla Chrome-baserade webbläsare. Ja. Det är liksom det är ett litet lager ovanför OpenGL och numera Metal på iOS och macOS. Ja. Så den renderingsmotorn är väldigt snabb och väldigt bra. Liksom. Och jag tror den har varit renderingsmotor på Android också. Jag vet inte om de använder den där fortfarande. Ja, okay. Så de tog den Skia-motorn och så tror jag de tog någon fontrenderingsmotor också. Mm. Och så letade de efter ett programmeringsspråk som skulle då klistra ihop och liksom vara någon form av miljö för den här ultraoptimerade webbläsaren, den teoretiska webbläsaren de hade framför sig. Liksom. Just det. Så de började nog med JavaScript men lyckades inte riktigt få till det de ville i JavaScript, så de började leta dem. Och detta är ju som jag bara har liksom förstått utav alla talks och bloggar och sånt. Men de provade ett x antal språk. Ja. Jag tror Kotlin fanns nog inte ens. Nej, det känns som det kommer lite senare, spontant. Jag tror Kotlin fyllde 10 eller 11 år nyligen. Ja, det är ett tag. Ja, men det var liksom inte 1.0 på det sättet, nej. Dart kom nog ut som 1.0 för 9 år sedan kanske, eller något sånt. Inte helt säkert vilket årtal det var, men Dart var tydligen en bra kandidat för det här experimentet, tydligen. För att då, när de snackade med Dart-teamet så jag tror de, om React Native eller React hade kommit ut då,
Jag är inte säker. Men React Native och kanske React också, jag kan för lite, har ju ett koncept som heter Hot Reload. Och ja, just det. Då kan man ju liksom, under tiden man utvecklar så kan man liksom bara ändra i koden, trycka på spara och sen så körs det omedelbart i din app. Japp. Och det var ju väldigt attraktivt. Jag tror det saknade de nog mest när de gick ifrån JavaScript. Ja. Och det var väl det enda andra språket som kunde göra det. Ah, okej. Okay. Ja. Ja, i React så har jag för mig att det på något sätt bygger på världens största fulhack i bakgrunden. Ja. Det är coolt att det funkar. Ja, jag har inte riktigt stenkoll på hur det funkar i Dart. Nej. Men jag vet om att det de gör är att de skickar över den nya koden i form av någon form av IR-format och ersätter helt enkelt alla instanser och alla framtida instanser med den koden. Liksom om du har ändrat en funktion så får alla den nya koden. Liksom. Det är ganska coolt. Ja, nej, jag har jobbat lite grann som native-utvecklare på Android också en sväng, något år. Och det var ju det jag saknade allra mest. Att när man är långt, långt inne i någon app, helst med BankID, så att du måste först logga in i appen och sen 14 skärmar in, så ska du ändra den knappen till blå. Ja, just det. Från grön. Och när du gör det så måste du starta om hela appen, logga in igen, kolla att knappen blev grön. Och så blev den inte det, så bara fika. Ja, precis. Man kan bli tokig för mindre. Ja. Nej, så den featuren var viktig, tydligen. Nej, så att det blev Dart till slut. Och sen och du nämnde ju det, du hade hört om Dart, men det var väl liksom inte, det blev inget ganska opopulärt projekt. Möjligtvis Google själva som använde det mycket liksom. Ja, men exakt, det var ungefär så jag hade fått bilden. Precis, så att när Flutter anammade Dart så hade de åtminstone en kund i alla fall på Dart-teamet. Och sen så tog Flutter fart i sig. Så det fanns ju ett behov av den paradigmen som React, ska man säga, populariserade. Den var ju väldigt bra liksom. Och det här konceptet som Flutter vidareutvecklade, liksom, de tog liksom konceptet med det här, den här virtuella domen och unidirectional data flow och, just det. Och dessutom renderade trädet själva på en canvas eller något sånt där. Så det blev väldigt, ska man säga, det fanns så mycket potential i det. Att du behöver liksom inte, i React Native så behöver du i princip ha någon form av native UI. Toolkit under som du klistrar ihop med React Native-ramverket på något vis. Precis. Och så är det någon JavaScript-tråd någonstans som går att koordinera saker. Ja. Men Flutter, liksom, det var ju... du behöver ta det här paketet med Dart och Flutter. Liksom, och sen så någonstans så får du skicka in en canvas liksom, och ut kommer det komma en app. Liksom. Så att det var lite lättare att flytta runt. Just det. Det är bara ritytan som man behöver skicka in. Ja, precis. Det är ju det är hyfsat likt spelmotorer som är portabla. Sant, ja. Ja. Så skulle man kanske kunna beskriva det som att det är ju liksom som ett Unity för appar. Just det, app-Unity. Klint. Ja. En app-motor. Japp. Kanske. Ja, men precis. Nej, så, och det här Material Design-teamet som... jag vet inte när Material Design blev liksom Androids riktmärke. Men det är ett par år sedan nu. Men Material Design-teamet, oklart hur de fick kontakt med Flutter-teamet. Men de tog ju sig an det helt. Alltså nu, det finns ju inget Material Design-bibliotek till Flutter för att Flutter i sig var Material Design från början. Och Material Design... teamet, deras referensimplementation länge var i Flutter. Så alla de nya ska man säga widgetsen hamnade i Flutter först och sen så hamnade de, där finns en webbimplementation och något Android lib liksom. Just det. Material Design kom tydligen 2014.
Ja, nej, men det är ju typ samtidigt som Flutter då kanske började byggas liksom. Just det, det låg i tiden där. Nej, det är, Flutter hette ju egentligen Sky från början. Där finns något jättegammalt tak långt innan Flutter släpptes från han som skapade det. Då kallade han det Sky. Ja, snyggt. Ja, men det betyder att då ser allting, om man inte gör något annat aktivt själv, så ser allting helt material design från första början. Ja, precis. Alla byggstenarna följer liksom material design. Ja, just det. Så då har man ett väldigt enhetligt utseende oavsett vad man sjösätter sakerna sen. Precis. Och jag tror Flutter-teamet, de trodde nog i början att de skulle bygga någonting för webben. Men de landade nog rätt fort i att det skulle bli ett ramverk för mobilappar till sist. Ja, okay. Så att strax efter de gjorde det här material design, ska man kalla det, komponentlibbet eller vad man ska kalla det i Flutter, så kom de på att då måste vi ju ha iOS också på något vis. Ja, just det. Så att det finns så bredvid material design, så parallellt med det så finns det Cupertino, kallar de det. Mm. Som är liksom en kopia på alla iOS-vyer som finns. Så att de gör liksom de gör båda designspråken i ramverket. Mm. Och det betyder ju då att då kan man ju faktiskt, om man vill, kan man ju bygga en iOS-app och deploya den på Android. Och tvärtom. Oj, vad arga folk skulle bli. Det ser ju dumt ut, men det är ju skitkul. Ja. Alltså, om du, det är väldigt coolt att det går. Ja, visst, om du bygger en, för det är egentligen bara en knapp eller en switch, att du sätter bara device type iOS, overrider den, och så kan du ge telefonen till någon och så blir de jätteförvirrade, för det är ju uppenbarligen en Android-telefon men det beter ju sig som en iOS. Ja, minst lika roligt att göra åt andra hållet också. Så det är klart, det finns ju några appar med material utseende på iOS också, så det kanske inte blir riktigt lika chockerande. Nej, för Google har ju alltid byggt appar till iOS, så de har ju sällan hållit sig till iOS-designspråk. Nej, precis. De har väl alltid kört. Men inte tvärtom. Jag tror inte iTunes finns det till Android liksom. Nej, Apple Music gör ju det. Men jag har inte hört folk prata så mycket om Apple Music överhuvudtaget, så jag vet inte om hur Android det ser ut eller inte ser ut. Nej, det är inte deras största marknad skulle jag tro. Nej, jag gissar att det inte är det. Okej, så att, men när kom första så här stora versionen, eller första 1.0 eller så av Flutter? När kom det ut? Vad kunde man göra? Oh, bra fråga. 1.0, jag vill minnas att de annonserade ut det, jag får ju nästan googla, men det var ju på vintern för typ 2-3 år sedan. 2018 kanske, kan det stämma? Det stod här. Det kan stämma. Men det var, jag började använda det långt innan. Men innan det var 1.0, jag kommer ihåg. Ingen tog mig på allvar när jag började liksom tjata om att men Flutter är ju skit. Alltså, för det är ju verkligen superkul. Det är som den här, som vi nämnde, alltså det är som Unity fast för telefoner, liksom, för appar. Liksom. Och det är otroligt lätt. Där finns färdiga komponenter. Det finns en main. Det är liksom väldigt nybörjarvänligt. Ja. Så att det var ju väldigt lätt att komma igång med att göra snygga appar, till skillnad från den här React Native-appen jag gjorde en gång i tiden. Så såg det faktiskt, alla spacings och utseendena blev snyggt helt enkelt. Men det var nog inte förrän det var 1.0 som någon typ ens började lyssna. Men här står det initial release date maj 2017. Kan det verkligen vara 1.0 som släpptes då? Nej, kan inte. Men oavsett, så jag tror det är väl uppe i 2. Det var ju Google I.O. igår när det här spelas in. Och då släppte de Flutter 2.2. Ah, okej. Okay. Händer det nya häftiga saker där? Kanske jag hoppar händelsen i förväg, men... Jo, nej, men jag har faktiskt inte kollat exakt på vad changeloggen är liksom. Men nej, jo, det händer grejer hela tiden. Nej. För de har ju, precis som jag sa, så man kan ju bara flytta den här motorn och hela konceptet till vilken plattform som helst i princip. Mm. Så mängden plattformar de är på, det är ju egentligen bara en funktion av hur stort teamet är. Ja, just det. Det finns inga andra hinder i vägen så.
Nej, men de har lyckats ta sig an Android och iOS webb går att kompilera till alla desktop, alla populära desktop operativsystem, så Linux, Windows, Mac. Jag tror Sony har börjat göra någon form av verktyg för att bygga det till inbyggda system. Så att du kan köra det på helt utan desktop environment, så tror jag att du kan köra det liksom på Raspberry Pis eller någon form av kiosker, vad det heter. Coolt. Det är ju mycket bredare än jag hade en aning om. Ja, jag tror ju att Toyota har gjort något. Jag vet inte om de är, alltså det går ju alldeles utmärkt att lägga det på någon form av bil. Ja, infotainmentsystem eller vad det kallas. Ja, just det. Jag vet inte vad man brukar köra där annars, om det är QT typ eller något. Skulle inte förvåna mig. Ja, men jag tror jag har hört QT nämnas i alla fall. Det skulle inte förvåna mig. Det verkar ju också vara sådana som finns överallt utan man vet om det. Ja, för QT verkar ju vara ett sånt multiplattform ramverk också, om jag har förstått det rätt. Jo, men det stämmer ju. Jag tror att vår kaffebryggare på jobbet kör QT också. Okej, ja. Vilket jag bara vet för att jag pratade med en QT-insatt utvecklare som hade en likadan kaffemaskin och sa att de här, det här är QT. Ja, men då, det kanske är föremål för det här Sony-initiativet då, att man ska kunna skriva kaffemaskinerna liksom i Flutter då. Ja, för det är då man har segrat, känner jag. När man då är det klart. Japp. Ja, men du har främst skrivit Android-applikationer i Flutter, eller? Jag tror det var, ja, jag har ju liksom inte deployat till eller släppt det på, heter det App Store på Apple? Ja, precis. Nej, för det heter Play Store på Android, just det. Nej, jag köpte aldrig den licensen. Vad kostar den? 1000 spänn eller vad det är per år? Ja, så. Precis. Aldrig tagit det steget. Jag har ju kört det på iOS och Mac liksom. Men det kostar ju inget. Så att, nej, precis. Det funkar jättebra för samtliga. Det webben är lite segare. Det är inte lika snabbt. Nej, det blir svårt att tävla med native i prestanda, tänker jag. Även om de verkar vara bra på det överlag. De har gjort någon form av kompromiss. Man kan antingen välja att deploya det på webben där Flutter-motorn använder sig av HTML och CSS för att emulera de riktiga Flutter-widgetsen. Så att då blir det ju liksom nästan så att man kan gå in och inspektera vyerna. Liksom. Men sen så har de alternativet där de har tagit SKIA. För att det går att kompilera SKIA till, vad heter det, WASM. Ja, just det, WebAssembly. Just det. Ja. Och då renderas ju liksom alltihop i den här WebAssembly-SKIA. Just det. Och så utkommer det liksom en bunke bitar som man bara trycker in i en canvas. Just det, japp. Och det är snabbare, men desto mindre debuggbart. Ja, då har det verkligen ingen chans. Men det påminner lite om det här, vad heter det, Microsoft-initiativet. Som också är någon form av, de skickar också med någon WebAssembly Blazor, heter det inte det? Blazor, ja, just det, det stämmer. Ja, det var också som spännande bodo för sig. Ja, det är väl lite som det. Alltså det är ganska tungt att ladda. Det kanske inte är jättesnabbt, det är inte som vanlig CSS och JavaScript. Så att jag vill nog inte göra någon produktionsapp inte för den stora offentligheten kanske i Flutter. Nej, liksom. Det känns som, har man någon väldigt specialiserad use case så kan man ju säkert göra det. Jag har deployat, jag jobbar i backen nu främst. Och jag har ju liksom byggt utvecklingsverktyg för mig själv och mitt team i Flutter. För det är ju väldigt lätt, ingen CSS, ingen JavaScript, bara så här. Ett programmeringsspråk, lätt att få det snyggt och så deployar det. Så för oss fem i teamet så spelar det inte stor roll att det tar 3 sekunder att ladda hemsidan istället för 0,2. Liksom. Nej, men exakt. Det är ju ganska ofta så också. Jag behöver bara ett verktyg som gör jobbet. Ja. Och sen gör inget om det är snyggt att titta på. Så trevligt att bygga det.
Men det, jag tycker det är häftigt. Det känns som det är ett väldigt bra betyg där som du sa i början att, ja, men att komma in och använda det för att göra en Android-applikation känns så mycket trevligare och roligare än att använda, ja, men det som var standardverktygen innan. Då har man ju, det känns som man har kommit, som man har gjort något, träffat ganska rätt då på något sätt. Ja, det måste ha varit så pass rätt att Android-teamet tänkte att vi måste göra en egen version av det här. Ja. Det var där. Alltså det måste ju vara den lågan eller den gnistan som gjorde att de men kanske bygga det här Compose nu som är på G. Ah, liksom. Är det det Compose är? Ja, det är ju jag kommer ihåg i början när de annonserade ut Compose. Mm. Gud vet vilken Google I.O. det var. Ja. Det var typ 2 år sedan. Ja. Men då la de det open source så att man kunde gå in och kolla. Och jag kommer ihåg när jag surfade runt på Flutter Redditen att det var många posts om att haha, titta de här, de har bara kopierat kommentarerna och koden rakt från Flutter, för det stod mycket i kommentarerna så här, funkar bara på iOS. Så bara, va? Men detta är ju ett Android. Ja, precis. Det borde inte funka på iOS. Nej, men de skrev ju om det till Kotlin, liksom portade till Kotlin. Sen så har de gjort lite andra grejer som gör att det har ju divergerat från Flutter. De har istället för att hålla på att returnera objekt. Som i Swift UI vet jag väl att du har liksom en funktion och så returnerar du en strukt från den. Mm. Och så renderas den väl. Precis, precis. Medans i Compose så har jag för mig att du returnerar ingenting. Utan du är lite som det här IMGUI, eller immediate. Ja, alltså du initialiserar bara objektet och på något sätt så landar det i någon form av global pool som sen renderas på något vis. Ja, löser den det själv. Ja, så att det är en liten annan approach. Mm. Men grunden och ramverk, alltså jag tror hela material design implementationen och allt det där liksom har de i princip snott från. Det var ju väldigt lätt att bara ta det från Flutter liksom. Just det, men det var inte värt besväret. Det var ändå värt besväret för dem att skriva något helt eget vid sidan av. De kunde inte bara tagit Flutter rätt upp och ner. Nej, men jag kan se att om du använder Kotlin då och du har liksom ingen, vad heter det? Du behöver inte kliva över i Dart-världen och kommunicera. Så kan du liksom anropa plattforms API-er mycket enklare. Ja, det är klart. Ja. Du kan knyta det mycket mer direkt och enkelt så. Det är värt en del. Ja, och ska du bara göra det för Android så är det ju mycket värt liksom att slippa hålla på. För det blir ju lite som i React Native att du måste bygga en liten brygga liksom, där du kastar ifrån dig data på något serialiserat vis och så tar du emot det på plattformen liksom, och så gör du någonting och så får du skicka över det i den kanalen igen. Liksom. Ja, just det. Så du behöver ändå skriva en liten brygga på ett eller annat format där. Precis. Men skillnaden mellan Flutter och React Native då är att hela vy-lagret är inuti Flutter. Så att där behöver du inte kommunicera med plattformen. Så just det. Där tappar du liksom ingenting. Du behöver absolut inte knyta det till någon plattformsvy och hoppa över bryggan när du renderar. Just det. Nej, det är många hopp som sparas in där. Men det är i princip om du ska använda plattformsspecifika funktioner eller när du typ ska ladda och spara data eller sådana saker. Ja. Nu finns det ju, jag tror det var den här versionen eller den förra Flutter-versionen som Dart, programmeringsspråket, släppte någonting de kallar FFI. Och det står för Foreign Function Interface. Mm. Att du kan knyta alltså dynamiska bibliotek skrivna i C och C++ så kan du liksom anropa dem direkt från Dart. Väldigt smidigt med ganska liten overhead. Så jag menar om du har, jag vet inte, SQLite är väl en sån C++-lib. Mm. Då kan du ju persistera utan att hoppa via Kotlin eller Swift eller så här. Liksom. Ja, just det. Men det är klart om du ska använda Bluetooth så antar jag att du måste gå till Kotlin eller Swift. Ja, det kan man väl kanske köpa. Då börjar det ändå komma rätt närmare hårdvaran på något sätt. Vad sitter man nu, vad skriver man helst Flutter i för utvecklingsmiljö?
Jag satt ju länge med, eller länge, ett helt år i Android. Så att jag tyckte väldigt mycket om IntelliJ och Android Studio och hela den. Så det, och det finns ju plugin till det. Men sen finns det till Visual Studio Code och jag ser många använder Vim och vad heter det andra som är knappt värt att nämna. Emacs. Just det. Ja. Jag kände riktigt att det var någon som skrek för att de blev trampade på tårna. Det är alltid så. Ja, just det. Men det, så det, är så här, det är inte så att ja, men du måste sitta i Android Studio för att kunna göra det på ett effektivt sätt? Eller? Det, är inte så, det är inte så speciellt hårt knutet till miljön? Nej, det är väldigt agnostiskt. De flesta, eller alla verktyg i det SDK, det är liksom helt, det kan du göra från terminalen alltihop om du vill. Det är ganska likt JavaScripts, ska man säga, anammade de facto toolchain. Att allting det går ju att göra liksom i terminalen och i vilken miljö som helst i princip. Just det. Till skillnad från kanske från Kotlin och Swift. Liksom. Det är lite mer, väldigt få som gör det i Vi eller Vim. Ja, men det känns så. Man ser inte riktigt poängen på samma sätt. Det finns ju säkert någon. Det finns säkert någon som gör det sjukt effektivt också. Men för oss vanliga dödliga så känns det inte naturligt kanske. Ja, just det. Men jag såg listan på så här komponenter i Flutter. I Flutter så var development tools en del av det. Men det är de typ terminalverktygen då. Det vet jag inte. Alltså är det på den här stora flutter.dev? Jag är faktiskt inne bara kolla på så här Wikipedias sammanfattningssida. Det var bara listan så här huvudkomponenterna i Flutter som de tyckte var Dart, Flutter-motorn, Foundation Library och så widgets och sen Flutter Development Tools. Så vem vet vad de menar med varje grej? De vill ju framhålla väldigt tydligt i Flutter liksom, att hur det är uppbyggt av de här lagerna. Så att du har liksom Dart längst ner och sen så har du Flutters motor är faktiskt skrivet i C++. Det såg du kanske. För det binder ju rakt in i Skia som också är C++. Just det. Men sen så ifrån Flutter-motorn så är det liksom kanske, jag vet inte hur många anrop där, kanske en tiotal anrop som där är bindings till Dart. Så att det är en ganska liten yta och ganska lite kod som inte är Dart. För hela Flutter-ramverket i princip är skrivet i Dart. Så att du kan ju liksom klicka dig in, ner hela vägen i princip till att den ritar ut på canvasen med så här draw line. men alltså du kan ju, det har jag gjort många gånger i Flutter liksom, att jag har tagit en sån här ganska standard komponent. Jag vet någon widget där man skulle kunna scrolla i både höjdled och sidled och zooma ut och sånt. Och så gjorde den inte riktigt som jag ville. Så jag gick ju liksom in i Flutters shellkod, kopierade hela komponenten och tweakade den lite. Så att jag kunde scrolla med den på webben. Snyggt. Så det är väldigt tacksamt att modda små widgets hit och dit. Om du vill ha ett annorlunda scrollbeteende så kan du liksom kopiera hela den grejen som sätter det. Och så kan du göra en egen version liksom. Ja, det är ju rätt kraftfullt. Tillgång till all koden så också. Jag inne och tittar på flutter.dev där ser man provkör direkt i webbläsaren. Det är också ganska snidigt. Ja, okej. Fanns det något exempel som man kunde köra? Ja, det fanns några olika nu. Spinning Flutter. Ja, Fibonacci, det är inte lika spännande. Counter. Nej, Spinning Flutter var kul. Men ut i Google I.O. så var det ju någon app som var skriven i Flutter bara för Google I.O. Jag tror den heter Photobooth. Ja, just det. Den var gullig. Ja, och den var ju enbart gjord för webb. Liksom. Ja, just det. Jag fattar inte att den var gjord i Flutter till att börja med, vilket är väl ett bra betyg. Ja, jag tänker också det. Det här kan jag ha skrivit vad som helst. Det är nog meningen. Jag tittar på koderna för den här Spinning Flutter-exemplet. Det känns ju väldigt sådär, ja, men tydligt och ganska lättläst även för mig som inte har sett Dart-kod innan. Som du säger, börja med en fin liten main-metod. Då står det run app. Ja, men det kan jag gissa vad det gör. Och sen står det material app. Jag kan gissa vad det betyder. Ja, alltså Flutter är nog, eller Dart, är nog det enklaste programmeringsspråket jag har tagit till mig. Det är liksom lite som TypeScript fast utan det väldigt avancerade och det är ju jättebra det typsystemet i TypeScript. Men det är också ganska
stor tröskel. Liksom. Darts typsystem är ju lite mer som kanske Java. Att det är liksom arv och du kan alltid kolla vilken typ av klass det är. Liksom. Det kan man väl inte i TypeScript, tror jag. Alltså att du kan ta en struktur eller ett objekt och kolla, är det den här typen av objekt, det här interfacet liksom. Just det, jag har faktiskt ingen koll. Jag kan tänka mig att det finns ett sätt som funkar ibland, om jag ska vara sån. Ja, men det är väl framförallt strukturell typning, ja, i TypeScript. Ja, men det är det ju. Det är det ju. Medan Dart och Java och sån här är ju nominell, heter det väl, nominell, ja, typning. Just det. Ja, men precis, så är det ju. Sen så är det lite kul features som jag aldrig har sett i något annat språk i Dart. Jag vet till exempel att cascading operator, jag vet inte vad det skulle kallas på svenska. Nej. Men det är tre stycken punkter efter varandra. Så opererar du på det objektet du har innan utan att... Alltså, ska man säga, om du tar ett hundobjekt, dog, och så säger du punkt, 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 bark, så kommer det returnera hundobjektet fast att bark inte returnerar någonting, eller returnerar någonting helt annat. Jaha, så du kan kedja ihop saker bättre? Ja, oavsett vad signaturen på funktionen är. Liksom. Det är ju inte fel. Nej, och du kan tilldela grejer till dog utan att skriva dog fyra gånger. Liksom, så kan du ju assignera just det. Fyra stycken attribut i hunden. Liksom, bara med de här cascading operators. Liksom. Jag tror de har snott det från Smalltalk, men de har ju också förbättrat det lite tydligen, enligt de som kan. Ja, det är ju fräckt. Nej, den grejen har jag aldrig hört förut, men jag snubblar ju på sånt med genom eller med JavaScript. Det är så här... Här kunde man ha kedjat ihop det, om det inte var för den här funktionen som returnerar något helt annat. Eller, ja, den här returnerar, vilka är det? Det är några av så här array-funktionerna. De flesta returnerar ju nya arrayen, men sen är det vissa som returnerar vilket element som togs bort eller något sånt där värdelöst. Ja, alltså, så är det helt. vad ska jag med det här till? Nu har jag den här igen. Min fina kedja gick sönder. Liksom. Ja, nej. Precis, man gör ju det felet varje gång också. Så det är inte så att man liksom kan komma undan det. Men hade en sån operator hade ju kunnat skriva den och vetat vad som skulle hända. Det hade ju varit ganska praktiskt, kan man säga. Ja, och så det finns ju liknande koncept i Kotlin, vet jag. Jag tror det heter with. Alltså att du öppnar ett with-scope där du säger att med den här hunden, och så i det scopet så är this refererar till den hunden. Så att du kan behöver inte skriva dog, punkt, utan du skriver bara bark. Ja. Jag vet inte om Swift har liknande. Det skulle ju inte förvåna mig. Jag har inte hört. Inte vad jag har hört. Men jag har inte hållit mig superuppdaterad heller. Nej, för i Kotlin kallas det ju generellt som scoping functions. Att du manipulerar scopet. Liksom, vad är this? Ja, just det. Jag får kolla upp det. Om det ligger en länk till någonting om Swift så har jag hittat det i Swift. I länklistan så. Det verkar häftigt. Alltså är det stor spridning på Flutter? Ja, det lät ju så på rent företagsmässigt, men om Sony börjar bygga in det saker också så har det nått ganska mycket. Alltså de sparar ju inte på kritet. Nu på Google I.O. till exempel så skröt de ju livligt om hur många som har skrivit och använt skrivit i Flutter. Liksom. Mm. Främst i Indien och Kina är det nog störst. Okay. Så alla de största företagen i Kina som Tencent och Alibaba, alla de använder ju Flutter. Jag tror, vad heter det företaget som har gjort TikTok? Ja, precis. De har gjort 70 stycken appar i Flutter. Liksom. Okej. <Okay. laughs> jag vet inte om det är ett betyg på någonting egentligen. Nej, svårt att säga, men det är många appar. Det är... Ja, och totalt så tror jag jag tror det ligger väl 200 000 appar skrivna i Flutter på Google Play nu. Det är ganska mycket. Så det är ju inte helt okänt. Nej, precis. Det har lite medvind så. Även om man inte hört talas om det jättemycket överallt. Ja, det är kul. Och... Ja, just nu är jag förvisso småbarns pappa. Blivit det sen jag
liksom var ganska så taggad på Flutter. Mm. Liksom. Så nu hänger jag liksom inte riktigt med på samma sätt längre. Liksom, så här. Men i början så var det lite, då var man lite, nästan lite rebellisk över att man har hittat det här fantastiska ramverket som ingen annan fattar. Liksom, att minsta lilla man kunde om det då betyder det ändå att du var typ bäst. Ja. Det är sant, ja. Men nu så är det väl som mainstream, så att hänger du inte med hela tiden så är du ju liksom inte... Nej, du har ingen koll alls. Nej, då är du inte guru längre på Flutter liksom. Och jag orkar inte, jag hinner inte. Nej. Så att nu hinner jag bara precis kolla de stora nyheterna. Jag tycker fortfarande det är skitkul med Flutter, men jag kommer ju liksom aldrig försöka liksom ta de här jobben. Där finns en arbetsbeskrivning där det står liksom looking for pro... Söker efter pro Flutter developer. Nej, det är inte jag. Liksom. Men jag kan få mycket gjort. Ja, de flesta kan få rätt mycket gjort. Mm. I alla fall de jag har pratat med som har provat på dem. Alltså, det går ju fort att komma upp till en nivå där man... Ja, alltså det blir en bra app. Men sen så såklart, när man ska göra lite mer avancerade grejer, där finns ju de som har behovet av 3D-animationer och sånt där. Mm. Då får man göra lite... vad heter det? Man kan ju liksom bädda in en sån här platform view där du tar en native Android eller iOS-vy liksom och visar den i Flutter-appen liksom kanske. Ja, just det. För att det ska få den här 3D-renderingen eller någonting. Det är klart, då blir det ju lite komplicerat. Då behöver du både kunskap om Flutter och om plattformen du har deployat den på. Just det. Men det är ju... Ja, du hade ju behövt kunskap om plattformen oavsett. Ja, men när du är i det läget så kommer du ju inte riktigt ifrån det. Det är lite viktigt. Men är det från Android-håll som de flesta kommer till Flutter? Eller kommer det in folk där på en... Jo, men så har jag förstått det. För att iOS-utvecklarna är ganska nöjda rent generellt. Självgoda kanske. Ja, nej, men det är ett ganska bra utveckling. UX:en för utvecklare på iOS är rätt så okej redan. Ja, men det är väl oftast. Det är liksom schyssta bibliotek. Apple har rätt mycket färdigt åt dig och IDEn är tillräckligt bra. Liksom. Mm. Det är inte så pass kast att folk suktar efter någonting som är bättre. Liksom. Nej, men precis. Så är det ju. Medans Android har varit ganska blåsigt generellt. Liksom. Det har kommit fruktansvärt mycket nytt. Och, det liksom, finns ingen konsensus om hur man ska göra saker. Det är alltid en ny arkitektur varannan månad liksom, om hur man ska bygga en Android-app. Liksom. Så att det är lättare att få med en Androidare på tåget. Liksom, att, är det bara att ladda ner Flutter och sen trycka create? Så bara kör man liksom. Du behöver inte lägga till 4 bibliotek för att kunna rendera en bild i en lista. Liksom, utan allting finns med i Flutter SDK. Om man sysslar med JavaScript till exempel om dagarna. Så bara att komma igång och få linting. Vill du skriva en ny form av JavaScript och deploya det på en gammal webbläsare. Då behöver du antagligen Babel. Sen så kanske du behöver, om du vill, jag vet inte vad finns där. Formaterare, liksom, om det är samma som linting. Men då finns ju Pretifier och ESLint och visst. Mycket sånt. Ska du ha TypeScript? Så ska det liksom transpileras och kompileras och förpackas. Och, det blir väldigt stor stapel väldigt snabbt. Ja, och det är i princip samma på Android. Liksom att det är mycket Gradle och dependencies och sånt innan man kommer igång. Och det prövar man bara att skapa ett nytt projekt i Flutter till exempel och skriver en Hello World så inser man att men om jag vill ha ett bibliotek då, så okej, en rad i PubSpec heter det, motsvarar vad heter det i JavaScript nu igen? Package JSON, ja. Det är en rad och så vad funkar det? Och även native dependencies, alltså du kan ju installera plugins som innehåller native kod. Normalt, i alla fall på den tiden när jag höll på med React Native, så var du ju tvungen att gå in i native-koden och lägga till den här dependencyn utöver i din package JSON liksom, för att få in. Men det har de löst på något vis i Flutter, så att du behöver liksom inte göra någonting mer än att lägga till dependencyn i
din pubspec. Ja. Och sen så kan du använda den i din dartkod hur enkelt som helst. Det är ruskigt skönt. Och så här, Dart eller Flutter, har du något eget så här paketsystem? Ja, det heter... Eller, ja, det är i princip en klon av NPM eller Yarn. Det heter pub. Mm. Och de har en pub.dev, liksom, precis som npmjs.com. Just det. Just det, så det är, man kan tänka på det på ungefär samma sätt när det gäller pakethantering. Ja. Det förutom att det heter olika så är exakt samma. Ja, inga konstigheter så. Alltså är det någonting av... Är det någonting man inte ska ha Flutter till? Om man liksom kommer in där och tycker att det här är ju kul och fint och det går snabbt att göra fina saker. Alltså, för 90% av apparna ute på App Store och Play Store så här, det är ju ganska så enkla. Oftast så har det kanske en anknytning till ett företag som sysslar med någonting annat. Mm. Eller, alltså det funkar för det mesta. Men det är klart att det finns ju appar som kräver i princip ingen GUI utan är mest features från plattformen. Att det är med 3D och det är Bluetooth och kanske någon träningsapp till exempel. Mm. Ja, just det. Kopplar ihop sig med massa devices. Nu vet jag att om det är så, där är någon sån app som är känd, en Flutter-app. Alltså allting går att göra med Flutter, fortfarande. Ja. Liksom. Så att det liksom handlar bara om tycke och smak. Ja. Men att främst att deploya på webb är väl ingen hit. Om man, det är ju inte så att du ska ersätta Facebook och skriva om det med Flutter liksom, eller någon annan stor. Utan det är väl kanske... Ja, just det. Så att om du ska göra någonting som specifikt är liksom först och främst för publicering på webben så kanske inte Flutter är jättenaturligt. Nej, utan har du någon hemsida där som... oavsett kommer att vara tung. Mm. Ett stort system, liksom ett CRM eller något sånt här stort system, så kan du lika gärna göra det i Flutter för att det kommer ta lång tid att ladda oavsett. Ja. Så. Det gör varken till eller från. Nej. Och användarna kommer stanna på den länge. Det är också en faktor. Visst. Så då kan man skriva det i ett ramverk som är 10-15 megabyte stort, liksom, om det så behövs. Ja, det skulle vara så. Ja. Precis. Och sen kan du lätt få ut det som en native app om du skulle vilja. Ja, jag gjorde lite ett experiment med en gammal arbetskollega. Liksom, vi skrev en Flutter-app. Mm. Och så för att testa den lite snabbt och distribuera den lite snabbt så kompilerade vi den till webben liksom, och la ut på GitHub-pages, tror jag det var. För att visa den för varandra snabbt. Liksom, att jag gjorde den här ändringen. Och det roliga då är att när du laddar den hemsidan så ser det ut som en Android-app. Det ser alltså, formfaktorn och knapparna, det är ingenting som är webb, utan det är bara apputseende på allt. Ja, så att det känns verkligen som att du kör en Android-app på webben. Liksom. Ja, just det. Samma känsla i allting och sådär också. Ja. Det är ju ganska... Men annars vet jag liksom inte om det är... Ja, det är klart, de håller på mycket med desktop nu. Alltså att försöka... De har ju samarbete med Ubuntu. Ubuntu har gjort Flutter till sitt officiella GUI-SDK nu. Ja, fräckt. Så de håller ju bland annat på att skriva om den här lilla installationsappen när man ska installera Ubuntu. Ja. Så håller de på att skriva om den i Flutter. Och den, ska man säga... skrivbordsintegrationen innehåller ju liksom inte allt som man är van vid. Kanske man har inte en direkt en binding till att ändra den här lilla Chrome, vad kallas det på svenska, den här fönsterhanterings... Ja, precis, fönsterkanterna liksom. Fönsterkanterna och alla de andra native-komponenterna som brukar vara väldigt specifika för den plattformen. Det finns inte i Flutter än. Nej. Men det är möjligt att Ubuntu eller Canonical då, som står för det, att de gör ett plugin till det. Ja, just det. Just det. Ja, det är väl bara en tidsfråga kan man tänka. Om de satsar så pass hårt på Flutter så lär det komma. Men hur är det? De har desktopstödet i allmänhet. Är det relativt nytt eller har det funnits länge? Alltså, mycket av de initiativen utanför Android och iOS har oftast kommit från communityn på något sätt. Ja, mm. Så att det fanns, innan de själva släppte det så fanns det många initiativ där de lyckades få det att köra liksom på desktop. Och det var väl
2 år sedan kanske som det kom. Så det har blivit ganska moget. Jag vet Windows, eller förlåt, Microsoft har ju faktiskt gjort egna bidrag till Flutter-kodbasen liksom, och fått det att integrera väl med Windows. Ja, får man en app då med Windows-utseende på sakerna om man sjösätter det på rätt sätt eller? Ja, så har jag tolkat det. Alltså, ja. Det beror, du styr ju helt själv hur den ska se ut. Men, ja, just det. Jo, men det är klart. Du kan alltid gå in och ändra till det. Jo, men det verkar som att du kan få det att se väldigt äkta ut. Canonical har ju släppt ett litet paket som bara gör att det ser ut som Ubuntu. Liksom med Ubuntu-tema. Ja, just det. Så det kommer väl säkert motsvarande till Microsoft så småningom. Och sen har de ju ett eget, vad heter det, designsystemet på Microsoft? Jag vet inte vad det heter nu. De har ju bytat en del. Ja, men eller hur? För jag vill ju säga Metro, men det känns som att det är nog fel ord. Sen länge. Säkert gammalt. Ja, jättegammalt. Urtida. Ja, de är också rätt bra på att släppa nya saker. Då. Så här ska man göra. Ja, precis. Men det, jag vet inte om det finns, men det är säkert någon som jobbar på det. Ja. Det är designspråket då, att det ser exakt ut som en Windows-app. Ja, liksom. Men ja, just det, för i och med att Flutter har sina egna komponenter, så antar jag att om det släpps en ny Windows-version som uppdaterar utseendet, så kommer Flutter-appen fortfarande att se ut som den gamla versionen tills de biblioteken uppdaterar. Ja, just det. Och det är ju både en positiv och negativ grej, känner jag spontant. För jag kommer ihåg, alltså jag har ju gjort någon React Native-app där alltså argumentet för React Native är ju att det är ju en plattformsvy som kommer att uppdateras om operativsystemet. Precis. Uppdateras. Ja. Problemet med det är att såklart appen gick ju sönder. Ja, det så. Så, det fanns ju ingen garanti att bara för att den följde med liksom, att det skulle funka. Nej, men exakt. I teorin så kan det bli hur bra som helst. I praktiken så blir det pyssel ganska ofta. Precis. Men även om din Flutter-app kommer att se äldre ut, så kommer den funka exakt så som du gjorde den. Det är ingenting som kommer att gå sönder liksom bara för att du uppdaterar ditt operativsystem. Nej, just det. Så att om inte du som utvecklare ändrar någonting själv, så kommer det inte att ändras under fötterna på dig. Nej, precis. Det är ju ganska, ganska tilltalande också, får man säga. Ja, och sen så under tiden Flutter har funnits, så har det ju släppts nya Android-versioner som iOS-versioner. Och i regel så har Flutter-teamet alltid varit snabbare på att implementera den nya vyn eller widgeten i Flutter än vad iOS, alltså, för den kommer väl ut i en beta, va? Innan den släpps på riktigt. Ja, precis, det gör den. Så att innan den betan är färdig så finns den i Flutter oftast. Precis som på Android. Jag vet ju att när jag började med Flutter så var ju det en massa material design, och det var ju väldigt väldigt up to date, till och med innan ens du hade möjlighet att implementera det i Android, så fanns det i Flutter. Vilket gjorde att när du installerar en Flutter-app på en gammal telefon, så får du ju liksom att den appen ser ut som att den är från detta året. Ja. Fast telefonen i övrigt ser ut som att den är från 95 liksom, i jämförelse. Det är häftigt. Ja, för jag såg lite grann på Google I.O. keynoten igår. Och då, det verkar som att det kommer en ganska stor uppdatering av utseendet. Material U, tror jag det var nu istället för UI. Alltså som i du. Ja, just det. Ja, men det var inte det att man kunde överföra det valda temat till olika devices. Jo, men exakt. Jag satte min skrivbordsbakgrund och sen så plockade den ut ett färgschema ur den och applicerade det på hela UI:t. Och massa sånt. Men det var ju också lite, det var annorlunda utseende också såklart. Ja, visst var det där. Så vet jag inte om det är själva komponenterna, liksom att knapparna överallt kommer att se olika ut, eller om det var bara precis liksom när man drar ner sin settings. Ja, men det är lite oklart när man demar det. men då kan man räkna med att stödet kommer komma väldigt snabbt i Flutter, eller kanske redan finns där om man bara vet vad man ska titta efter det. Ja, mest troligt. Alltså, ja. Vad heter den nya? Där var någon ny material design-komponent som kom hyfsat nyligen. Jag tror det är någonting... Navigation Rail, kanske den hette.
Ja, det är lite som en det är lite som en sån i botten av fönstret, så brukar det finnas på iOS i alla fall att man kan navigera mellan olika, jag kommer inte ihåg om du kan namnet på den. Bottom bar någonting. Ja, men bottom bar, ja, för tab, kommer inte ihåg om tab bar är en skild eller om tab, är släkt i alla fall. Bottom tab navigation kan man. Men, ja, precis. Men den är då motsvarande fast på sidan då. När man har lite större skärm så kan du liksom lägga den typ på webben. Ja. Så ligger den längs, vertikalt längs sidan. Just det. Och den fanns ju säkert ett år innan i Flutter, innan den kom liksom till resten. Ja. Ja, det är häftigt. Man kommer inte efter för att man använder Flutter. Den saken är ju helt... Nej, det är om de skulle... Alltså, det är många som hävdar det liksom att det är inte värt att ta sig an Flutter, för att rätt vad det är så kommer Google att överge det. Och så kommer liksom alla vi sitta kvar eller fast. Mm. Det kommer inte uppdateras och sen så får vi liksom migrera till något annat ramverk. Mm. Men i och med att det är så många stora företag som har investerat i det här, och jag vet att Google själva har ju typ så 20-30 av deras viktiga appar liksom, som de tjänar pengar på, det är skrivna i Flutter nu. Google Pay till exempel. Och, Google AdSense, eller jag kan inte deras reklam. AdWords. Ja, precis. Båda delarna finns då. Ja, hela det. Både webben och apparna är skrivna i Dart. Sen vet jag att apparna är skrivna i Flutter nu också. Mm. Ja, men det... jag tror det i alla fall. Mm. Så att de är ju rätt investerade själva, så de kommer ju inte bara sluta supporta det. Nej, precis. Det känns inte som att risken är större än den skulle vara för något annat ramverk. Nej, och sen så är det ju ingen tjänst heller. Alltså, så att de förlorar ju inte pengar på att källkoden ligger ute på GitHub. Nej, just det. Utan så skulle det bli tredje världskriget och de skulle kasta Flutter liksom, så kan man ju utveckla vidare på det själv, om man nu känner för det. Ja, men exakt. Och som du sa innan också, det man har kommer ju inte att sluta funka för det heller. Nej, nej. Det är så här, Flutter-serverna stängdes ner. Nu funkar inga Flutter-applikationer längre. Måste jag klona det med Git istället? Ja, så jobbigt. Nej, jag tror det är inte så stor risk. Nej. Det är lite, jag tror det är så många andra Google-grejer, som Go är väl också Google. Ja, visst. Kubernetes och så vidare. Mm. Mycket open source-grejer som är Google som folk inte är oroliga för. Så att jag vet inte riktigt varför man skulle bli det för Flutter då. Nej men exakt. Det vill säga, folk har väl alltid någon... Eller det känns som att många har någon så här reflexmässig tveksamhet just när det är sådana här ramverk som känns lite mer som att de är tvärsplattformar, eller som att de är vid sidan av det som är, ses som native eller standardlösningen. Ja. Folk kanske har lite sådana reflexreaktioner. Jag hade en diskussion med mina gamla arbetskollegor om det, vad som är native. Ja, det är en två stycken Android-utvecklare, väldigt seniora. Liksom. Och de sa ju det att native är ju det som känns mest troget plattformen. Så att det som liknar alla övriga appar mest. Mm. Sen så, ja, för att nu är ju Flutter native på Ubuntu till exempel. Sen, ja, precis. För nu kommer ju det vara det officiella SDK:t där. Ja. Liksom. Det är så häftigt. Men, och sen, är Material Design, är det native? Liksom? Om det känns Material Design, är det native för Android eller... Det är, liksom, det är så svårt att definiera. Ja. Sen så är det ju inte särskilt många appar som är särskilt native heller, för de vill helst branda sig väldigt mycket. Ja, just det. Det är sant. Ja, precis. Det här känns hemma bland andra material-appar. Ja, det är inte så Netflix fungerar liksom. Det känns bara Netflix. Ja, men exakt. Det är hemma på sin egen lilla plattform vid sidan av. Ja, det är en väldigt intressant fråga. Vad är native? Det är sådär, man vill tro att man har ett väldigt enkelt svar på det, men man har nog inte det. Nej, och sen kan man fråga sig om det spelar så stor roll. Alltså, känns den bra? Liksom, och det är många schyssta animationer. Sen om animationerna inte är native. Alltså, det kan ju vara, ibland så uppskattas det ju att det är lite novel. Ja, men visst. Nyskapande. Det finns ju en poäng i det också. Det känns som att liv är fullhet. Jag vet inte om Zencaster som vi använder nu känns som en web native app, eller om den ser för liksom app-mässig ut. Nej, så jag vet inte, jag hoppar den diskussionen. Jag tänker att
Om man nu väldigt gärna vill ha en native app, alltså till utseendet, så kanske jag visst kör native då. Liksom. Men för till exempel, jag vet inte, IKEA eller någon annan som är någon annat brand som är väldigt mån om att det ska se ut som de vill, liksom, så är ju Flutter ju alldeles utmärkt. För att då kan du kan ju modellera det precis exakt hur du vill. Mm. Det kan göra det väldigt, väldigt custom, väldigt enkelt. Mm. Ja, och jag tänker, man kan ju också tänka att en naturlig sak att jämföra med, just om det är en organisation som ska välja en lösning för att göra en app som finns på många ställen, så kan man ju lätt tänka på Electron och liksom webbappar. Det blir ju inte native för 5 öre, men det verkar inte bekymra någon så mycket. Nej. Men jag menar, med Flutter kommer det ju väldigt mycket närmare native oavsett hur du definierar det än vad man gör med Electron. Nej, det är väl ett ganska bra bevis. Alltså, så gör du tillräckligt bra grejer som funkar tillräckligt bra för tillräckligt många, så kommer de inte bry sig så där jättemycket om att det är native utseende eller inte. Nej, men det är det. Är det trevligt om man kan få sina saker gjorda effektivt, så är det ju, det är ändå det som räknas. Ja. På tal om Electron, så provade jag att kompilera till lite olika plattformar, liksom Linux och Mac och så här. Att det tenderar att bli typ halva eller kanske närmare en tredjedel av både installationsstorlek och minnesåtgång, liksom. Det är okej. Ja, vilket inte är, det är ju inte som native, men det är ändå en förbättring, skulle jag säga. Det är en markant förbättring. Och jag tänker att då har man ju inte ens jämfört, alltså prestanda, dra igång hela V8 och massa andra saker varje gång du ska köra en Electron-app. Nej, precis. Jag som kör Linux till vardags märker ju direkt av att Electron-appar brukar alltid ha problem med renderingen. Mm. För att det är någonting med att du kan inte ha hårdvaruacceleration med Chromium på Linux. Det är bara den riktiga Chrome som kan det. Så att alla Electron-appar bygger ju på Chromium. Ja, precis. Så där är ju det en succé direkt med Flutter till exempel. Ja, då kommer den ju prestera otroligt mycket bättre på Linux i alla fall. Blir ju oerhört peppad på att alla skulle använda Flutter bara för tanken på att slippa Electron. Det hade ju varit jättetrevligt. Ja, vi får se. Det är väldigt stort motstånd generellt mot nya saker. Ja, men det är det ju. Det går ju långsamt oftast, stora förändringar. Ja. Men det känns som att Flutter måste ju helt klart ha kommit över ett antal sådana jobbiga steg i början i alla fall. Ja. Övervunnit många sådana hinder. Alltså alla grejerna runt omkring Flutter håller också på att bli bättre hela tiden. Så att JavaScript som var hemskt en gång har ju blivit rätt schysst. Alltså där finns ju mycket ECMAScript 2020 liksom, som gör att men då behöver vi liksom inte en massa polyfills. Och vi behöver liksom inte, det är inte lönt knappt att skriva det i ett annat språk för att kompilera det tillbaka till JavaScript. Nej, just det. Alltså, CoffeeScript är det kanske inte populärt längre. Liksom. Nej, det känns inte som att det är lika stort som det. Som det en gång var. Nej, och det är ju bra att alla tävlar om att bli bättre. Ja, nej. Och Composer Swift UI är väl en konsekvens av att men om det är React Native eller Flutter eller vem det nu är som har liksom gjort att de har börjat. Och när de triggar varandra så blir ju allting bättre. Ja, men det är ju det. Argumentet för att flytta till Flutter blir ju inte större, men det hjälper ju alla. Ja, men precis. Det har blivit bättre. Ja. Ja, vi har väl nästan slut på... Eller jag har nästan slut på tid. Jag har nu hoppat över ett halvt möte i alla fall. Tror jag. Alltså. Jag har lite dåligt samvete. Ja, beklagar. Är det något du vill slänga in så här som avslutning? Nej, utan... Är man nyfiken på Flutter så är det ju väldigt tacksamt. Alltså jag vet ju om att det är väldigt lätt att komma igång med. Så att de som är nyfikna och faktiskt sätter sig och gör en Hello World, det kommer ju snabbt märka att det är väldigt lätt och kul. Precis. Och de som redan har bestämt sig på förhand att det är ingenting för mig, de kommer ju oavsett inte testa på det. Precis, ni kan spara lite tid. Ja, men det är bra. Jag försöker länka in alla sådana grejer vi har pratat om och länk till flutter.dev och de här exempel. Ja, jag ber om ursäkt på förhand.
Att jag har nämnt så många saker. Jag ber om ursäkt på förhand, för det kommer bli en lång lista. Det ska vara så. Det är det jag gillar bäst. Ja, men då så. Tack så jättemycket för att du ville vara med. Vi kanske behöver göra fler avsnitt senare. Vem vet? Ja, tack själv. Ja. Kan göra en sån panel kanske med någon från React Native-lägret. Och någon från... Ja, just det. Det hade varit fint. Där finns ett nytt ramverk från Microsoft nu också. MAUI, eller vad det heter. Ja, just det, just det. Någon som är taggad på det liksom. Ja, ja, det hade varit kul att höra om också. Tusen tack för att du lyssnade på Kodsnack. Vill du stödja oss, tipsa en bekant om podden eller lämna en recension i till exempel iTunes. Du kan också köpa prylar med Kodsnacktryck eller stödja oss med en kaffe på coffee.com. Alla länkar och alla avsnitt finns på kodsnack.se. Och vill du vara med i vår extremt trevliga Slack, mejla info@kodsnack.se, så skickar vi en inbjudan.